Vi jobbar för finska folket så att vi har en gurka på bordet. Att det finns färskvara i butiken. Det är vårt mål. Sigpack on perheyritys, missä ollaan koko perhe niin kuin mukana. Vi strävar ju till att de får så god kvalitet som möjligt. Det är vårt mål. För du vet när du odlar någonting och säljer och lägger på ditt namn, då vill det ska vara bra kvalitet. Så vi gör ju allt för att få en bra smak. Meillä on suunnilleen 9 hehtaaria lasin alla, kaikki kurkku- ja ympärivuosviljely palolla. Paras on kyllä se laatu. Kaikki kehuu meidän laatua. Se kestää hyvin ja tämähän on se, että se on tuoretta, kun se lähtee täältä lattialta. Poimitaan samaan päivään ja sitten ulos. Kyllä löytyy meidän kurkut melkein joka kaupasta. Jan-Erik Sigg on kotoisin täältä ihan lähistöllä ja hänen vanhemmilla oli kasvihuoneelta myös. Että hän on periaatteessa syntynyt kasvihuoneella. De hade växthus hemma. Det är väl därför de säger att vi är född i växthus. Nu är väl kanske född på BB, men man var väl kanske i växthuset nog med samma. Mina barn också som blev född så när hon vill slapp från BB så blev det raka vägen till växthuset, inte hem till växthuset. För det ska ju visas första dagen. Så tiden har ju nog ändrats och utvecklats tekniker och allt. Det fordras, det ska vara större enheter för att det klarar sig. 87 syksyllä me ostettiin vanha kasvihuoneisto, joka oli 2400 neliötä. Tammikuussa aloitettiin loppupuolella ja sitten lokakuun loppupuolella se kausi sitten päättyi. Me oltiin 2, meillä oli 1 henkilö töissä siihen aikaan. Niklas oli 2 vuotta silloin, kun me ostettiin ensimmäinen kasvihuone. Ja hän on aina ollut mukana isännän kanssa. Så man är ju mer eller mindre uppvuxen i växthuset. Så det var nog där när man vaknade på morgonen så åkte vi dit och lunch gjorde vi där. Mamma gjorde mat där i kafferummet och ut i växthuset tillbaka och fortsatte att jobba. Så det var från morgon och kväll där i växthuset. Andreas on syntynyt 89, niin hän on kans ollut paljon kasvihuoneella. Tytär, joka on syntynyt 92, on ollut mukana myös. Och alltid när man kom hem från skolan så gick man ju alltid till växthuset. Och det är ju som alltid lite brett intresse också att för till sig. Så. Man visste ju inte av något annat, men inte skulle jag vilja ändra på den här tiden heller. Jag är nog nöjd med det. Vi har haft bra bankdirektörer som har ställt upp. Det är ju A och O här, för jag börjar med tomma händer. Jag brukar säga hemifrån, inte en cent, ingenting. Men någonting jag är
som är mycket värd, pengar värd, det är kunskap. Hän tulee tänne jo 3:30 aamulla. Käy kaikki kasvihuoneet läpi, että täällä on valot kunnossa, täällä kastelu kunnossa. Ja sitten ensimmäiset työntekijät tulee 5 aikaa, 6 aikaa, riippuen jos on maanantai paljon töitä. Ne tulee pakkaamaan, pitää olla koneet valmiiksi, lämmitetty. Laatikon käärijät pitää olla lämmitetty kanssa. Että se on niinku rullaa ja se on niinku maanantaista lauantaihin. Sunnuntaina on ainoastaan lepopäivä. Totta kai pitää täällä käydä katsomassa, että kaikki valot on päällä ja kastelu toimii. Den delen där jag jobbar så har vi 64 000 plantor. Vi börjar alltid med ett rent hus som är desinficerat. Nya underlag är insatta och nya droppstickor sätts varje omgång. Underlagen vattnas upp med näringslösning så att plantan har det bra när den kommer. Plantan anländer när den är 3 veckor från en plantdrivare. Och vi planterar dem under en dag, planteras varje avdelning. Efter 3 veckor så påbörjas plockning. Vi plockar 6 dagar i veckan. Och gurkorna växer ju med 200 gram i dygnet ungefär. Och det har ju mycket att göra med belysning, bevattning, gödsling, allt som spelar in, så får den en saftig gurka. Och har du bra med ljus så får den mera mörkgröna. Här lyser vi 18 timmar per dygn och 6 timmar släckt. Så den har 6 timmar natt, plantan. Och det behöver den för att kunna vila. Där har vi lite problem sommartid. Här i Finland har vi så ljust på natten också. Så den blir stressad sommartid, plantan. Den får aldrig vila. Men vinter till hösten och vintern är utmärkta odlingstider. Då vilar plantan om natten och blir inte så stressad. Jag brukar säga hon berättar fort när hon mår dåligt och när hon mår bra. Och gurkkulturen så är ju bara 15 veckor så ut och så kommer in nya. Det är en fördel. Och sen börjar hela processen om igen. Kunde på sista 10-20 åren olika sorters virus kan komma in i de här växthusen och är det vi livrädda för idag. Och tack vare att det är stora anläggningar idag så kostar ganska mycket om det måste tömma tomt i 5-6 veckors tid att tvätta, sanera. Så är ju bättre, vi lägger mycket energi att förebygga det där virus, att vi rena produkter och smörja våra händer och tvättar. Sen desinficerar vi ju enligt ett program mellan varje kultur. Vi sprutar i 3 olika omgångar för att hålla husen rena. Vi är nog väldigt noga med personalen att de ska, när de kommer hit och när de lämnar huset för pauser och här när de återvänder, att de desinficerar sina händer och fötter. För det är ju oftast utifrån vi har problem med. Skadedjur förekommer ju hela tiden. Eftersom det här är en året-runt-odling så är det ju också igång hela tiden, värmen är på hela tiden. Så det finns alltid ett tryck av skadedjur och de bekämpar vi i huvudsak biologiskt. Vi använder rokvalster och vi vattnar ut både bakterier och svampsporer som hjälper plantan, stärker rötterna och motverkar då i sin tur svampsjukdomar. Och sen också hur plantan sköts. Att den sköts korrekt så ger bra gurkor. Nej, det är nog svårare. Det
Det är mera krav idag att du ska ha toppskörden för att hålla dig på marknaden. Lönsamheten är inte så stor, du får inte misslyckas. Jag vet att mina föräldrar hade så, inte var de så noga när de odlade. Idag är vi så noga, det ska vara perfekt automatik och bevattning och vi tar analyser och det ska vara perfekt och maximal skörd för att klara av. Det är väldigt stor skillnad från den tiden och nu. Mä sanon, että se pääsiäinen on kyllä kuva. Pääsiäinen on joulu. Ja sitten aina kesäisin menee, kun kaikki haluaa grillata ja sitten on ottaa vähän vihanneksia siihen sivuun. Ja sittenhän on aina se uusi vuosi. Tammikuu on hyvä kuu. Kaikki vetää nämä lupaukset sitten, että syödään paremmin. Näin poispäin. Päivisin menee suurin piirtein noin 50 tonnia ehkä. 40-50 tonnia, vähän riippuu. Ja viikoittain se on suurin piirtein joku 250-450 000 kiloa, mikä lähtee. Det som skiljer kanske från, jag brukar inte kalla andra växthusodlare till konkurrenter, vi är nog våra bröder. Vi samarbetar nog, men den skillnad kanske vi har då vi skördar gurka idag så packar vi den själv med detsamma och på kvällen hämtar bilen och kör ut i storpartiet. Så den är fort ut i handeln. Den står inte i några lager. Joo, se on mennyt aika nopeeta ja sen mukaan mitä kasvihuoneet on lisääntynyt, niin henkilökunta kanssa on lisääntynyt. Vi är ganska få, eller behöver mycket arbetskraft inom just växthusbranschen. Här ligger vi nu kanske på 130-40 personer. Och utländsk arbetskraft. Meillä on suunnilleen ehkä 90% ulkolaisia töissä. Tôi sang đây được 8 tháng và hiện tại tôi rất yêu thích công việc này. Việc chăm sóc với cây dưa chuột thì hàng ngày thấy nó những cái quả nó ra hoa kết quả thì nó cũng lớn và mình nhìn thì những cái thành quả mà mình tự tay mình làm ra thì cũng thấy yêu thích. Sắp tới thì vợ tôi sinh em bé, nên là chúng tôi khi mà sống ở trong cái môi trường như thế này thì chúng tôi sẽ gắn bó lâu dài và làm việc ở bên này. Så brukar jag säga att de blir Närpesborna. Joo, tässä on hyvä piiri. Kaikki on iloisia täällä. Min dröm är ju att de får våra barn till ta över. Man visste ju redan från ung att man skulle lämna här och inte skulle jag nu vilja byta heller. Jag har nog prövat på annat men nej, inte. Man lär ju sig ganska mycket praktiskt då hur det går ut. Det är ju helt enkelt en livsstil. Att du har jobbet som du gick till, vare sig det var måndag morgon eller var det söndag eller lördag, så du ska alltid ha koll på det. Du menar något större sak? Det är ju ett byggprojekt på gång kanske till 2019. Vi bygger 3-4 hektar. Jag tror absolut att framtiden ser god ut här. Samtidigt också arbetsmöjligheten här så ser nog ljus ut, för här behövs personal hela tiden. Det här är ett levande företag. Det går inte stänga det en vecka eller 2. Här behövs någon varje dag, för här händer någonting hela tiden. Em thì muốn ông chủ có thể xây dựng nhiều nhà kính này, có thể giúp cho nhiều người Việt sang đây, cho người Việt có thể
có một cuộc sống kiểu đông người, vui vẻ hơn. No siihen kun me aloitettiin, niin ei ollut niin kuin missään nimessä, että näin isoa ollaan nytten. Och där är det ju erfarenhet genom åren hur du ska få fram en planta som mår bra. Du kan ju inte, utan det är nog mycket erfarenhet och tid och uppföljning så innan du blir en duktig odlare. Jan-Erik on aina itsepäinen, että siksi on kans yksi syy, miksi on niin kuin mennyt kans hyvin. Se on niin kuin hänen sekä työ ja harrastus myös kans. Nej, jag tycker det. Vi ångrar ingenting då vi startade 87. Ingenting ångrar. Voimilla ja tahdolla ja olla paljon töissä, niin se menee sitten päivä kerralla. Nu har det varit det